Hej och varmt välkommen till premiären av Aerobics. Lite av min sån här grej som jag har gjort i nästan hela mitt vuxna liv. Jag utbildade mig till aerobicsinstruktör när jag var 18 år gammal. Och no pressure för mig. Med tanke på att jag har varit instruktör i längst så har jag inte haft aerobics på många år som en fast klass. Så att det här är lite som att återuppväcka någonting väldigt gammalt som kanske behöver dammas av lite grann. Som kanske behöver kännas lite sådär ringrostigt innan vi kommer igång efter några olika koreografier längre fram. Anledningen till att jag står här med min kudde är för att det är här jag ska stå. Så jag vill inte slänga bort kudden, för sen ska jag gå och sätta igång musiken och så. Så då kände jag att den får vara där. Det här passet är ett basaerobicspass. Vi bygger upp det från början, lägger på övningar, sätter ihop, lägger på mer, sätter ihop. Och sen på slutet har vi då en lång härlig koreografi. Ni behöver inte jättemycket plats. De stegen jag har kan man korta ner, så man behöver liksom inte sticka iväg hur långt som helst åt olika håll. Utan du anpassar det till den ytan där du står just nu. Det här passet finns även i en kortare variant. För dig som tittar på det här långa och känner att du egentligen inte har tid, så finns de två första delarna, eller den halva passet, finns i ett eget pass. Så nu tycker jag att vi kör igång och värmer upp. Och vi börjar gå på stället. Ni vet, det här är ljuva 90-tals aerobicsen som är tillbaka. Är det inte härligt? Bara gå på stället. Med eller utan skor? Det här golvet är för halt att vara utan, så jag kör skor. Vi ska köra en liten step touch till höger. Hela foten i golvet. Inga konstigheter. Känner du nu att det blir utmanande att koordinera allting, så bara försök häng med. Det spelar ingen roll om man gör rätt eller fel. Det viktigaste är att man är roligt. Jag kommer säkert också tabba mig. Det är lite sån jag är. Ingenting är perfekt i min värld i alla fall. Härligt. Lite armar lägger vi på. Step touch med en liten arm. Hoppas jag att du kommer få väcka många goda minnen till liv. Härifrån jobbar vi med hälar. Kliver ner och kommer upp och kickar rumpan. Armarna håller vi kvar. Och fyra, tre. Ska vi kombinera de här? Step touch. Hälar. Fyra, tre, två, ett. Hälar. Det här går bra. Än så länge. Hälar. Igen. Härligt. Två steg iväg. Och två steg tillbaka. Det är varmt i hoodie. Klappar vi. Igen. Okej, side to side. Här. Dutta i med tån. Känner här bara snören att smaka runt. Ska ta med den här sen. Vi ska köra igång. Två steg iväg. Två steg. Side to side. Iväg. Side to side. Bara låt armarna hänga med här. Iväg. Side to side. Så det är enkla små kombinationer här i uppvärmningen. Så vi får igång hjärnan lite grann. Och blodcirkulationen. Två gånger till. Hopp. Sista. Side to side.
Och vi går här. Härligt. Bara gå. Andas in. Igen. Och vi går. Vi kör några enkla knän. Upp, bara lyft hela foten i golvet. Inga hopp. Möter vi med motsatt armbåge. Snart är vi redo. Snyggt jobbat. Det här gör mig lycklig, hörrni. Det här är det bästa jag vet. Så det är baske mig på tiden att jag kör igång med det här. Tar upp tråden igen. 4, 3, 2, 1. Och vi joggar på stället. Jag tror vi börjar bli redo. Jag börjar bli väldigt varm i alla fall. Jogga lite till. Så, har vattenflaskan nära till hands. Vi kommer köra 4 block. 2 block i den korta versionen, om det är den du kör just nu. Det finns alltså 2 varianter av det här passet. Drickpaus lägger in mellan de här blocken. Så får du valfritt gå och dricka om du vill. Eftersom inte ni är live här med mig så kan jag inte se behovet när vi behöver pausa. Så därför blir det lite ofrivillig paus. Okej, vi går. Nu ska vi ta och köra igång. Välkomna tillbaka. Vi går där vi slutade. Samlar oss. Så ska vi börja ta 1 blocket. Och de första övningarna kommer ni känna igen. För att jag tänkte att vi tar lite av dem i uppvärmningen. Så vi ska ta 2 steg. Och 2 steg. Igen. Okej, en annan sak. Jag sjunger väldigt mycket när jag kör aerobics. Bara så ni vet. Okej, vi ska göra en side to side igen. Den kan ni. Vi kör den då. Ska snart sätta ihop de 2. 4, 3. Så sätter vi ihop. 2 steg. 2 steg. Side to side. En gång till. Så armarna bara hänger med här. Hur de vill. Okej, den har vi övat på tillräckligt, eller hur? Ett V-steg. Höger fram. Höger fram, ihop. Höger fram, ihop. Några till. Så isär, ihop. Höger kliver först, framåt. Jag kör ju spegelvänt. Så jag kör min vänster, men det blir din höger. Så du följer samma sida som du ser mot mig. 2 sista. 1. Håll. Steg i steg isär. Ihop.
isär. Ihop. Höger och vänster. Kom ihop. Höger och vänster. Ihop. Okej, vi håller kvar här. Och så shakar vi rumpan. Allt vi kan. Ska vi sätta ihop detta? 4, 3, 2, V-steg. Kliv isär. V-steg. Kliv isär. Rumpa. V-steg. Kliv isär. Höger och vänster. Rumpa. Har vi det? Kliv, rumpa. Några till. Okej, häng med. Pärla. Det gjorde vi också innan. Och till. Och 4, 3, 2. Vi joggar. Okej, det här är första blocket, hörrni. Nu ska vi kombinera, sätta ihop. Vi går iväg, kommer tillbaka. Med steg, shake it och häla. Vi testar. 4, 3, 2, 1. V-steg. Steg isär. Hälla. Där har vi det. Iväg. Side to side. V-steg. Isär. Rumpa. Hälla. Bra. Igen. Där har vi redan armarna igång. Så det blir en bra övergång där. V-steg. Yes. Igen. Härligt. Fram. Kliv isär. Rumpa. Härla. Nu har det. V-steg. Fram. Kliv isär, rumpa, häla. Kör du två gånger till. Alltså det här går bra. Eller hur? Häla. Så är det sista gången nu. Härligt, håll hälla, fortsätt. Håll. Okej, det var första delen, hörrni. Snyggt jobbat. Tänker att vi tar ingen drickepaus riktigt än. Ni åker lite till. Eller hur? Okej. Får jag se. Så, bam. Bam. Så antingen om du har mycket plats, så kör du stora steg. Och har lite mindre plats så får du anpassa stegen. Okej. Okay. Fast to be. Här. Vi ska faktiskt byta och komma framför istället. All I ever wanted. Så. Lägg på armarna. Ut. Ner. Kan man vara lite graciös om man vill. Detta är en av mina favoritlåtar på mina pass. Håll igång. Okej. Häng med. Här. Kör vi vanliga. Sen kommer bam, bam. 1, 2, 3, 4. Är ni med? Så två långa, får jag se. 4 korta. Och sen har vi några jogg där på slutet. Så de sitter liksom ihop som i ett. Vi testar igen. Själv se. Långa. 1, 2,
En, två, tre, fyra. Ja. Små. Fyra. Två långa. Två korta. Jag sa nog fyra innan, men jag var fyra här. Så två långa. Två korta. Fyra. Så sida till sida. Bam, bam. Igen. I ever wanted all of you. En gång till. Iväg. Iväg. Två korta. Och så går vi. Så nu kommer det en armkombination. Och för att benen inte ska göra en massa avancerade saker så går vi. Sen ska vi gå igenom den här armkombinationen. Och blir det inte bra, då kan du göra så här. Eller så bara går du. All right? Okej. Okay. Så börjar med höger, sen kommer vänster. Upp. Upp. Kors. Kors. Höft. Höft. Båda upp. Båda ner. Okej. Vi ska ta det långsamt en gång till. Så tungan rätt i mun och hjärnan på skaft. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Så. Nu blir det här. Är ni med? Igen. Upp, upp, kors, kors, höft, höft, upp, ner. Två gånger till. Upp, upp, kors, kors, höft, höft, upp, ner. Ah, en gång till. Upp, upp, kors, kors, höft, höft, upp, ner. Step touch. Vi håller här, rensar tanken lite. Ja, ibland kan det bli lite så rullgad innan den går ner och det blir mörkt och man kommer inte ihåg någonting. Vi ska göra den en gång till, är ni med? Då går vi. Upp, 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 upp. Step touch. En gång till. Upp, upp, kors, kors, upp, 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 ner. Step touch. Vi kör en två gånger till, okej? Okay? Upp, upp. Kan man slänga med håret lite där? Om man vill. Vi tar det från chassén. Häng med. Vi ska köra det här någon gång nu. Kort chassé, kort chassé. Gå, armar. Step touch. Yes. Iväg. Bam, bam. Gå. Okej, håll step touch. Rensa hjärnan. Jättebra. Tänkte vi skulle ta det två gånger till. Men nu behöver vi pausa och rensa hjärnan. Vi kör på se iväg. Går vi. Step touch. Där sitter det. På se iväg. Härligt. Håll. Bra jobbat. All right. Tänkte att vi skulle ta en liten drickepaus. Och sen kör vi och sätter ihop allt från början. Så har vi halva passet klart. Så, gå och drick. Välkommen tillbaka!
Okej, nu har du fått lite vatten. Fått bara ta ner pulsen några steg. Nu ska den upp igen, men vi har hunnit hämta lite. För det här är ju ett långt konditionspass kan man säga. Pulsen ligger på en ganska jämn, men lite högre nivå än normalt. Så det är helt normalt att känna att du är andfådd. Så, kommer ni ihåg nu från början? Det var två steg åt höger, side to side sen. Efter vänsterstegen. Sen var det ju V-steg, kika rumpan och hälar. Och sen kommer det nya med chassé. Jag tycker vi börjar med step touch. Så ska vi snart sätta igång. Vi samlar oss. Sen har vi gjort två block. Kör! Två! Här! Tillbaka! Side to side. B-steg. Steg ut. Hälar. Nu kommer chassén. Varsågoda! Och chassé, chassé. Gå, armar. Step touch. Bra. Kör vi det igen från början. B-steg. Hälar. Chassé iväg. Chassé, chassé. Gå, armar. Två gånger till. Ett steg. Iväg. Jag anpassar. Bara lyssna. Chassé. Chassé. Två gånger till. Kör. Jag kommer snacka mindre och mindre i takt med att ni lärde er. Tar vi en gång till. Iväg! Se. Bravo! Håll! Vi ska fortsätta. Så, vi ska göra en grapevine iväg. Det är kors. Kors. Så korsa bakom och en liten här där. Så alla blocken börjar med att vi ger oss iväg på olika sätt. Markerat i nytt block. Rent pedagogiskt. För att omedvetet lära sig upplägget. Det blir lättare sen. När man har lärt sig. Lite till. Korsa bak. Här. Korsa bak. Häng med. Här kan ni korsa över. Korsa. Korsa fram som att ni går i en liten kub kan man säga. En fyrkant. Så korsa, gå, fram. Korsa, bak, fram. Det är ett rockstep i långsamt tempo. Vi testar rätt snabbt. Så det är här. Är du med? Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Det blir lättare när vi lägger på det på grapevinen. Hopp. Kick. Är du med? Kick, så kommer det automatiskt framför där. Bam,
Där har vi det. Blir så lite snitsigt. Så touchar foten. Korsa fram. Kör några till. Can't you see? To you. Okej, vi kör sista här. Häng med. Kick. Steg, kick. Steg, kick. Detta är min andra favoritlåt. Okej, vi lägger på. Bam. Bam. Steg, kick, byt. Steg, kick, byt. Så det är motsatt. Arm som kickar. Så den här kommer efter Grapevine och Rockstep. Häng med. Hopp. Se om vi kan sätta ihop det. Låt benen gå. Kick. Så ni bara fortsätter gå. Och så blir det en naturlig kick där. Hoppas jag. Can't you see? Gå, gå. Steg, kick. Steg, kick. Steg, kick. Det är högra som går först. Högra går först. Vänstra kicka. Ja. Två till. Okej. Iväg. Och kick. Markera nu början. Kör vi det en gång till innan vi lägger på det sista. Can't you see that? Can't you see that? Okej, jag ska inte sjunga samtidigt. Bam. Det är inte så bra när jag rör mig samtidigt. Okej. Höger och vänster. Höger och vänster. Markera. Lite till. Sen med vår högra ska vi dra som en dragkedja nerifrån upp. Titta. Och då åker dragkedjan upp och benen. Tap. Bam, bam. Sip. Håll. Litet steg bak. Höger först. Fyra, tre, tar vi isär. Isär, isär, sipp, bak. Isär, isär, sipp. Isär, isär, sipp. Isär, isär. En gång till. Från Grapevine. Sätter vi ihop. Kommer ni ihåg? Steg, kick. Höger. Sippen. Två. Ett. Så har vi tredje blocket färdigt. Höger. Sipp, sipp. Steg bak, höger. Vänster. Grapevine. Rockstep. Steg, kick. Sip, sip. Igen. Nu har vi det. Detta är sista gången vi kör det. Innan vi går på sista delen. Sip, sip. Bak, bak. Härligt. Slide. Snygga armar. Vi kör sista blocket nu. Vi ska ändra. Istället för att göra en slide på varje sida. Look, looky.
Gå. Är ni med? Ja. En, två. Hopp. Slide, slide. Gå. Ni som vill kan byta ut lite snurra. Om man vill. Annars så kör vi. Jag kör vanliga steg. Tap. Igen. Slide. Slide. Gå. Mm. Jätteklurigt. Nej. Nej. Här. Ni juckar. Så vi har lite danssteg här. Så vi bara rullar. Shaka loss. Ska vi göra i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så man kan liksom köra lite hur man vill här. Slide. Igen. 1, 2, 3, 4. Ja. Det är rejäl puls i den här jucken. Två gånger till. Lite valfri modern dans där. Valfri tolkning. Okej, hörni. Nästa steg igen. Den har ni ju koll på. Eller hur? Höger fram. Vi ska twista till en lite jämfört med den andra. Vi ska göra ett fram. Och ett bak. Så, isär. Ihop. Isär. Ihop. Isär, isär. Ihop, ihop. Så tänk att mittendelen är som en prick. Som vi återgår till. Så har vi en prick i varje hörna. Och här bak också. Höger börjar. Mm. Så detta är faktiskt två sådana vi ska göra på slutet. Och vill man så kan man lägga på en snurr där. Ena kör vi utan snurr. Tvåan. Om man vill. Annars kör man två stycken. Här. Och en till. Som en där god avslutning. Där de sista stegen är ganska enkla. Kan vara kluriga. Men inte en massa små rörelser. Okej, sista. Håll. Vi ska ta och sätta ihop sliden, jucken och V-stegen. Sen är vi redo att ta allting från början. All right. Kör vi från två slide. Fyra, tre, två, ett. Kom med attityd. Med stegen. Och ett till. Med eller utan snurr. Iväg. Kör vi två gånger till. En gång till. Sista varvet. Slide. Yes. Om man vill. Hold step touch. Riktigt bra jobbat. Nu återstår det bara att sätta allting från början. Egentligen så brukar vi sätta block 3 och 4. Men tiden börjar rinna ut. Och jag tror att vi klarar allting från början. Men först tar vi en liten drickepaus.
Vet ni vad? Jag gjorde så här att jag tog tillbaka musiken till de låtarna som vi gillar extra mycket. There's a place for us to be. Den. Vi ska köra det från början. Två varv. Är ni med? I'll be waiting. Ska snart köra igång. Om 4, 3, 2, 1. Chassé iväg. Stick kick. Zipper. Slide. There's not a reason why you should be afraid. Whoa. I promise I'll be there when you need me to. From början. All I ever wanted, all I ever need, a place to make us happy. Jag ska inte sjunga. Får jag se? Grape wine och rockstem. Håll! Riktigt bra jobbat hörrni! Vill du nu köra den här koreografin igen, så gör så att du spolar tillbaka och så har du bara musiken och så tittar du någon annanstans. Eller så spolar du tillbaka så att de två sista varven, att du kör dem igen. Och du hinner inte mer! Riktigt bra jobbat! Stort tack för att du var med! Jag lägger en liten nedvarvning, stretching, länk i beskrivningen. Använd gärna den. Och vill du ha mer aerobics, tell me, kommentera, gilla, prenumerera. Nästa pass blir step. Men vill du ha mer aerobics, kanske lite mer avancerad koreografi, lite mer dans, tell me, jag vill veta. Riktigt bra jobbat. Nu är humöret på topp. Hej!